For all you non-Swedes out there, English subtitles are available or will be available soon. Hej och välkomna till fredagsfrukost. Det var ett bra tag sedan jag gjorde fredagsfrukost. Och i dagens avsnitt ska vi äta en räkbomb. En räkbomb, det är en smörgåstårta fast bättre bröd i den, tycker jag. Föredrar det här brödet före det vanliga brödet i smörgåstårtor. Är vanligtvis inte mycket för smörgåstårtor. Och givetvis ska vi göra något lite skojigare än bara äta en smörgåstårta. Vi ska äta en räkbomb med Tony Chocolonely. Ja, tanken var ju att jag skulle spela in med två kameror. Men klantig som jag var kollade jag inte till linsen. Linsen på den i ena kameran, och det visade sig att det var något suddigt där. Men som tur var så blev det bra foto från en av mina GoPros i alla fall. Det här är som sagt en räkbomb av märket Bröderna Franzéns. Som sagt en god smörgåstårta som jag uppskattar, som sedan uppskattar smörgåstårtor. Och här gör vi den ännu bättre genom att slänga på lite slavfri choklad. För vad är inte bättre med slavfri choklad? Jag tror svaret är inget. Men har ni några förslag så kan ni ju skicka in dem till mig. Jag tror surströmming skulle säkert vara godare med slavfri choklad också. Räkor och smälta slavfria chokladen, Tony Chocolonely. Bra kombo. Ja, här äter vi. Och som sagt, jag hade misslyckats med att spela in kamerorna. Och jag tänkte jag har ett japanskt citat som går in rätt bra på det. Som går så här: Sarumo kikara oshiru. Vilket som betyder även apor faller från trädet. Det är ett sätt att säga att även den bästa begår misstag. Och det har vi sett bevis på idag. Idag gjorde ju den bästa misstag. En sån här räkbomb är till för 4 personer. Så det är lite mycket för en person att äta på en gång. Skulle inte rekommendera det. Men Bröderna Franzén gör ju även räkbakelser, vilket som är lite mer lagom för enmansportion. Bara man kan artikulera svenska efter att ha bott i Sverige i cirka 30 år. Bra att man lär sig. Ja, och jag skulle ju kunna ha kört med en räkbakelse, men det känns lite för lätt. Det måste ju vara lite utmanande. Det måste ju vara lite extremt när vi gör vedis till fredagsfrukost. Och givetvis ska vi lyfta fram märket Tony Chocolonely för slavarbete i kakaobranschen. Jag tycker inte att det är acceptabelt. Det ska barn behöva jobba i slaveri för att jag ska sätta i mig en sötsak, eller inte ens en sötsak utan en bitter krydda som är liksom så neddränkt i socker att jag knappt känner av bitterheten. Det är inte speciellt klokt liksom. En annan sak när det handlar om mat eller kläder som jag faktiskt behöver, men det här är ju liksom en lyxprodukt. Och folk jobbar i slaveri för att vi ska få det. Ja. Då är det väl dags för dagens datum. Brukar ju köra det, och det ska vi göra idag också.
Och dagens datum på japanska blir Kyowa Nisenju nen Sangatsu Niju Ni Nichi Kinyobi desu. Jag antar att vi känner till de olika delarna av meningen. Kya är ju idag, wa är ju partikel för vad heter det? Objekt, nej, för att ett substantiv. Och sen har vi ju Nisen Ju, vilket som är 2019. Och nen lägger man till då man snackar om årtal. San är 3, gatsu lägger man till för att det är månad. 29, ni är 2, ju är 10, ni är 2 igen. Så 2, 10, 9, 22. Och nichi är dag. Så niju, ni nichi. Och kinyobi är fredag. Desu är. Betyder är. När man säger att någonting är så lägger man till är. Kommer i slutet. Så watashi wa hari desu. Jag är Harry. Tror det. Grammatiskt korrekt. Jag vet inte om de säger något annat. Man brukar säga watashi wa namae wa Harry desu. Mitt namn Harry är. Japanska. Har en annan grammatisk format. Ja, gjorde ju lite misstaget när jag åt det här att jag hällde på för mycket av den smälta chokladen direkt i början. Så därför så försöker jag här i slutet att ta istället lite av den här fantastiska räkbomben och dra den i chokladen för att få lite choklad med räkbomben. Smält choklad är ju, ja, det är bättre än hård choklad tycker jag. Misstänker att det inte är lika nyttigt heller, för ifall du äter choklad vanligtvis så är den inte uppvärmd och då behöver magen jobba lite extra för att värma upp chokladen för att kunna smälta den. Det är det som är, ja, vill man gå ner i vikt så är det väl inte bra att äta varm mat egentligen. Då får magen inte jobba lika mycket och då går det inte åt lika mycket energi för att smälta maten som ger dig energi. Och ifall du lägger i dig för mycket energi så går du inte upp i vikt, utan då går du upp i vikt, inte ner i vikt. Ja, bra. Genomtänkt dialog det där här. Monolog. Ja, det har ju dröjt länge innan jag gjort en sån här. Och det var ju för att jag ville göra något lite extremt och tänkte det är bra att ha lite diet där, så har ätit betydligt nyttigare senaste tiden innan det här. Och det är allt jag hinner med idag. Så hej!